Hej hej! Anna här från bookshop.blog.se. Det går alltid så bra om jag ska säga det. Idag ska vi spela in en ny video, äntligen. Och det är min julbokhaul. Min familj har varit hemma nu sen för evigt typ. Och det här är första dagen som jag är ensam hemma på länge. Så idag ska jag filma en bokhaul. Och jag är så taggad! Jag har några böcker från innan jul. Sen har jag några böcker från jul. Sen har jag lite filmer som jag fick i jul för att det är roligt att visa det. Sen har jag lite muggar också. Men de andra grejerna kommer mot slutet. Så om ni inte vill se det så behöver ni inte titta. Men nu kör vi. Och vi börjar med böckerna som jag har fått i recensionsexemplar. Först och främst har vi ett recensionsexemplar som jag har fått i pappersformat. Och det är Half-Bad/Ondskans son. Av Sally Greener som har skrivit den här, va? Den släpps ganska snart av Semic. Och jag fick den i sån här papperskopia. Det är väldigt jobbigt att läsa dem. Vi får se om vi läser den här boken. För det är väldigt många som inte gillar den. Och jag vet inte om jag är taggad på den. Så vi får se. Jag fick den utan att efterfråga den. Så jag känner inte att jag måste läsa den. Om ni förstår. Sedan har vi ännu ett recensionsexemplar som jag fick för några dagar sedan. Och det är Lina plus rymden är lika med Tobbe. Det här, jag blev kontaktad av författaren och han frågade om jag ville ha ett recensionsexemplar. Och jag tänkte att jag kan ge den en chans. Den är ganska kort och den ska tydligen ha någon twist på slutet som ska vara väldigt annorlunda. Och jag är taggad på att se vad det är. Det här är väl mer middle grade, men jag hoppas att jag ska tycka om den i alla fall. Och kolla på de här snygga endpapers, jag vet inte vad det heter på svenska. Snyggt i alla fall. Tack så jättemycket för den! Sedan går vi över på två böcker som jag hittade i bokhyllan på biblioteket där man får ta böcker gratis. Och det är Kamikazekaniner 1 och Kamikazekaniner 2. Det här är två jätteroliga böcker som jag redan har läst. Det handlar om kaniner som inte vill leva längre och det är en massa roliga sätt som de tar livet av sig på. Det här är precis min humor och de är jätteroliga. Jag ska visa er en som är lite så här Doctor Who-ig. Här ser ni en sida i boken. Kaninen är där och sen försvinner Tardisen och då kommer han hängas i luften. De här är väldigt roliga och jag rekommenderar dem verkligen. De går väldigt snabbt att läsa, det är bara bilder, men de är verkligen jätteroliga om man har lite konstig humor. Sedan har vi Onkel Toms stuga som jag tog av min farmor för hon skulle göra sig av med den och det är en klassiker och någon gång ska jag läsa den. Sedan har vi ännu en klassiker, en väldigt, väldigt gammal klassiker och det är Odysseen av Homeros, whatever. Och det här är en återberättad version, ganska gammal återberättad version, men jag tyckte att den var väldigt fin. Omslaget är väldigt fint tycker jag. Och det här är en återberättad version, då, en kortare version med lättläst version. Och jag är skittaggad för jag vill veta vad som händer i Odysseen, men jag vill kanske inte riktigt lägga ner tid på att läsa den här tjocka boken. Så jag hoppas att den här ska vara bra. Och nu går vi över på julklappsböckerna. Det som vi alla har väntat på. Först börjar vi med de lite mindre roliga julklappsböckerna. Den första är Nybakat, hembakat. Jag önskar mig inte den här, men jag fick den av min farmor. För hon ville att jag ska baka bröd. Jag gillar inte att baka bröd så jättemycket. Men kanske när jag blir stor. Jag har väldigt många i den här serien nu. Av de här böckerna. Och jag har inte bakat något från dem. Sedan har vi också en annan kokbok och det är Rutiga kokboken och den här är väldigt bra. Jag hade inte önskat mig den när jag fick den i alla fall och jag är väldigt glad över det för jag använder de här, jag har börjat laga väldigt mycket mer mat nu när jag går hemma och jag brukar använda de här mest som lite inspiration och också kolla typ hur länge ska en lasagne vara inne i ugnen? Och lite sådana grejer. Så den är väldigt bra att ha och ja. Nu in på de amazinga böckerna. Den första boken är en bok som jag fick av min bästa kompis. Det är en floppy paperback. Floppy! Och jag har redan läst den och den var så bra. Och det är The Mythology of Supernatural av Nathan Robert Brown. Jag hade inte önskat mig den här boken. Men jag fick den, obviously. Och jag trodde att det bara skulle vara att det här skulle handla om mytologin i Supernatural. Och det är ju inte så jättekul för jag vet typ allt om mytologin i Supernatural. Men den handlar om liksom den verkliga grunden till mytologin i Supernatural. Så liksom änglarna i Supernatural, de berättar här om änglarna från Bibeln då istället. Om ni fattar. Och vad det står om demonerna i Bibeln och i andra mytologiska gamla texter. Skitintressant och den är jätteroligt uppbyggd. Så här, jag ska visa er.
Det är först då ett kapitel, det här handlar om änglar. Och då så finns det så här lite supernatural facts. Och sen så börjar det ofta med ett sånt här citat från Supernatural. Och aha, jag tyckte den här var skitbra. Den var lättläst och samtidigt väldigt mycket riktig rolig fakta och mytologi. Och den var skitbra och jag ska skriva en recension på den snart. Så se fram emot det. Jättebra. Sedan har vi ännu en annan floppy paperback. Jag fick faktiskt bara floppy paperbacks i jul och jag är så glad. Och det är Aristotle and Dante Discovered the Secrets of the Universe av Benjamin Alirezans, jag vet inte. Och jag är skittaggad på den här boken. Den verkar hur bra som helst och floppy. Men det ska i alla fall vara typ en contemporary som ska vara väldigt vacker och väldigt så här djup och fin. Och jag ser jättemycket fram emot att läsa den. Jag tror att jag kommer tycka väldigt mycket om den här. Och omslaget är jättefint. Synd bara att de har förstört den med de här fula utmärkelserna. De två sista böckerna jag fick i julklapp är två seriealbum som jag har varit så taggad på i typ hela mitt liv. I alla fall typ hela 2014. Och den första är Saga av Brian K. Vaughan och Fiona Staples. Och jag håller faktiskt på att läsa den här just nu. Jag har kommit 2/3 in ungefär och jag börjar tycka om den. I början var jag lite tveksam. Fantasy, science fiction är inte riktigt min grej när det kommer i bokform och sådär. Men jag börjar komma in i världen just nu och jag tycker att den börjar bli väldigt bra. Jag älskar vad heter det? Konsten, arten, vad heter det? Illustrationerna, whatever. Och det är jättemycket fina färger. Jag tycker väldigt mycket om den än så länge. Och ja, jag ser fram att läsa ut den. Och sen får jag väl önska mig del 2 och 3 i födelsedagspresent. Sedan har vi ett seriealbum som jag har varit taggad på så länge. Och det verkar så awesome. Och det är Lock and Key av Joe Hill och Gabriel Rodriguez. Jag har hört jättemycket bra saker om de här. Och Joe Hill är ju Stephen Kings barn. Och jag har liksom hört att det ska vara lite creepy och det gillar jag. Art, stylen, ja, vad heter det på svenska? Tecknarstilen! Är kanske inte riktigt min kopp te, jag älskar inte såna här sorters ansikten. Men alltså den är verkligen inte ful och jag tror att det här kommer bli riktigt bra. Jag är jättetaggad på att läsa den här och förhoppningsvis hinner jag läsa den innan min födelsedag så jag kan önska mig del 2 i födelsedagspresent för de här volymerna är så otroligt dyra. Men ja, skittaggad. Och nu går vi över på lite filmer som jag har fått slash köpt till mig själv på rean och muggar. Alltid muggar. Så om ni inte vill se, vilket jag inte förstår varför ni inte skulle vilja, så kan ni gå nu. I så fall, hej då! Vi andra fortsätter nu med lite filmer. Och tv-serier. Alltid tv-serier. Först har vi en skiva som jag fick och det är Tina and Sarah's Heartthrob. Och jag gillar den här skivan väldigt mycket. Jag gillar inte alla låtar och jag tycker att det är lite problematiskt. Jag gillar inte när jag inte gillar alla låtar. Men vi får se, jag kanske börjar gilla dem. Jag gillar typ 6 låtar på den här skivan i alla fall av 10, så det är ju ganska bra. Och de låtarna gillar jag väldigt mycket. Jag ser fram emot när jag ska åka till musikskolan ikväll, för då ska jag stoppa i den i bilen och så ska jag dunka skithögt med jag och mig själv. Det kommer bli amazing. Sen har vi 3 filmer som jag fick av min familj, min mamma och pappa, i julklapp. Och det är Kick-Ass 2 som vi har sett och den var skitbra, lika bra som ettan. Kanske inte lika bra som ettan, men väldigt bra i alla fall. Sen har vi The Grand Budapest Hotel som är skitbra. Om ni har sett Moonrise Kingdom, det är samma regissör. Och om ni gillar den sortens stil så gillar ni också säkert den här filmen väldigt mycket. Det är en väldigt crazy stil, hela filmen. Men den är väldigt humoristisk och väldigt coolt filmad. Och sedan har vi Big Fish som är regisserad av Tim Burton. Och jag är taggad på den. Den ska tydligen vara bra. Jag vet inte. Jag ska ge den en chans. Tim Burton för mig brukar aldrig vara helt och hållet en fullträff. Men jag hoppas att den här ska vara bra. Sedan fick jag också den mycket efterlängtade säsong 9 av Supernatural i julklapp av min mamma och pappa. Och ja, jag är så glad. Den passar så fint bland mina andra 8 säsonger. Sedan var det ju rea. Alltid rea efter jul och man tänker alltid, jag ska inte köpa någonting för jag har redan bränt jättemycket pengar på julklappar och jag ska vara glad över det jag fick. Men alltså,
Jag hittade först och främst Orphan Black för 49 kronor första säsongen. Alltså, jag var tvungen att köpa den. 49 kronor för den här sjukt bra serien. Jag kunde inte köpa den. Okej? Okay? Och sen hittade jag också Base Motel för 99 kronor första säsongen. Och samma där. Sjukt bra serie, alltså jag kunde inte köpa den. Så de följde med mig hem och jag är väldigt glad. Och de ser jättefina ut i hyllan. Så... Som sagt, skitbra! Nu till det vi alla har längtat efter. Muggarna. Först fick jag en mugg av mina föräldrar och det är den här gulliga muggen med en uggla på. Jag vet inte om ni kan se det, men det är en uggla. Och den är skitgullig. Så tack för den. Sedan har vi en annan mugg som jag önskade mig först, men sen såg jag att den var typ sjukt dyr. Och då tänkte jag, herregud, jag kan inte önska mig den. Absolut inte. Abort mission, och jag bara, köp den inte till mig, men min farmor hade redan köpt den, och ärligt talat så tror jag min farmor tycker att det är roligare när jag önskar mig muggar än böcker, så hon hade köpt den och hon verkade glad och jag blev väldigt glad för jag ville ju ändå ha den, och det är den här fina Muminmuggen som är 100 års, Tove Janssons 100 års jubileumsmugg, och den är skitfin och jag har druckit kaffe i den ungefär nästan varje dag sedan jag fick den. Jag älskar den. Och den har så skitmjukt porslin också. Vad som ni vet. Sedan har vi den sista grejen. Den ultimata grejen. Och alltså... Ja. Jag dricker egentligen inte te. Alltså, jag dricker egentligen inte löst te. Och jag kan typ ingenting om te. Men jag såg en jättegullig tesil. Och min syster köpte den till mig. Och så nu fick jag börja dricka löst te. Och det är den här katten. Alltså, man sätter den på sidan av muggen så här, så sitter den där, hej hej på dig, och så liksom lägger man teet i en fisk. Så alltså katten sitter och fiskar, och det är så gulligt. Och ja, jag har fått börja dricka löst te nu på grund av den här katten, så ja. Okej, det var allt för min extremt stora julbokal, och tack så jättemycket, nej, jag höll på att glömma det bästa, vänta. Oh my god, jag håller på att glömma det bästa. Min syster gav mig en försenad julklapp för den hade inte hunnit komma. Och det är det mest ultimata jag sett i hela mitt liv. Det är en Supernatural tygkasse. Och alltså det står så här. Och sen är det impalen här nere. Och de bästa citaten ever med. Det är liksom Family don't end with blood. Och there ain't no me if there ain't no you. Och den är så fin och jag är så glad. Jag typ... Den här kassen gjorde min dag när jag fick den och jag är jätteglad för den. Det var allt! Det var allt. Jag är jätteglad över mina julklappar och allt jag fick. Och ja. Tack så jättemycket för att ni kollade. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Även om jag var lite ringrostig efter en lång paus. I alla fall, tack ännu en gång. Hej då! Av Joe Hill och Gabriel... Av Joe Hill... Och det är...